vi över Ölandsbron och vi ska ner mot södra Öland till att börja med. Ottenby. Och se om vi hittar någon ställplats någonstans också. Tre väderkvarnar på rad. Ser man bort till vattnet där också? Lite häftiga stenmurar längs med vägen här. Vad säger Valsa då? Nu har vi hittat ställplats här, Grönhögens gästhamn. Där står vi mot sjöutsikten eller havsutsikten. Nu går vi lite här där på ställplatsen mot utsikten och förstås. Så här ser det ut här, fullbelagt. Det var tur att man kom när man kom, för annars hade man inte fått plats. Men det är inte så konstigt, för här är en jättehärlig plats att vara på. Jättefin utsikt. When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side our fears are done. Oh, the good times just begun. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. Got it. Oh, we
can weather any storm. Before I sleep, hear the crickets, see the moon, side by side and through and through. No limit to what we can do. Här är lite fossil. Dött industriområde förutom träskor man kan köpa. Men det är en massa gamla byggnader här som ja, inte används, verkar som. Nu är vi nere vid hamnen. Här är vi gästhamn också. Det var häftigt. Snyggt med den här stenmuren tycker jag. Läckert också. Hoppas att de har något gott nybakat bröd eller någonting sånt här någonstans då. Får du? Det visar sig. Det är härligt då. Du får byta upp. Ja, just det. Ja, nej. Då är det väl kört. En kalkung. Den är så gammal. Hur gammal då? 32. Okej. Kyrkramsleden var den som gick. Här har du en stuga du kan hyra. Eller hur? Det är fint med sådana här tak tycker jag.
närmare mål. Nu var det dags. Hej, hej. Hej, hej. Tyst med er. Ja, hon säger också hej till taxen. Hej. Nej. Ottenby fågelstation. En naturrum och restaurang har de här. Nu var vi i naturrum. Vill du kolla? Nej. Har du mätt mer för att se och lära lite? Ja, men det är det. Jag har skämt av den här publiken. Jag kan få en film. Här är restaurang Fågelblå, där. Tror du de bjuder på där då? Fågel? Ja, kanske det. Nej! Ja, det här är ett riktigt fågelskådarmäcka. Eller vad tror du? Lite kanoner också. Sitta där inne och kolla med kika, men det är ju ingen idé med de här som skäller ut allt. Det skrämmer väl väg av enda fågel. Ja, det är vatten runt om här, längst ut på spetsen. En konst- och fotoutställning. Nu är vi vid Ektorpsborg. Mm.
Ja, nu är vi inne i borgen här. På en ny ställplats i Halltorp. Så här ser det ut. Det är ganska mysigt ut. Inte jättemånga bilar. Som leker. Så här har vi fått ihop markis och hage och ut med möblerna. Snart är taxarna i här. Ja, hej Sina. Hej. Ja. Hej gumman. Ja. Och här har vi utsikten. Ganska nice. Hej Valsa! Kom! Ska du lukta där? Ska se om jag kommer in här utan att riva ner allting. When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side our fears are done. All the good times just begun. We know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. Crickets see the moon, side by side and through, no limit to what we can do. Kul på vägen. Halltorps naturreservat. Finns det lite olika arter av orkidéer och sen lite spännande insekter som till exempel ekoxe. Bland annat svamp har vi purpursopp. Och sen fin lövskog. Härligt med alla vitsippor. Men Sina! Nej, du kan inte göra det nu. Thank you.
Se vad som har växt på det här trädet då, om det är murgröna. Ja, kraftiga stammar från murgrönan som klättrar. Ja, här var det fint. Här växer en massa orkidéer också. Ja, det tror jag. Här måste det ha betats av djur. Ja, fin ek. En sån här sparbanksek. Här planterar de något. Vad vet jag faktiskt inte. Det är svårt att se. Det är några små träd lite överallt här. Flera stycken såna här. Små inhägnader. Allt det där gula där, det är gullvivor. Jättemycket. Regn. Nej, du är ju insnodd här. Regn, regn, regn. Regn. Lite utsikt från borgen. Det här är en modell av slottet hur det har sett ut. We're gonna make it.
ställplats här i Byxelkrok. Det är ingen el, men det är fin natur. Lugnt och skönt. Här ska vi sova i natt. Sen blir det hemåt imorgon. Lite grönsörjigt vatten. Ja, lite grönsörjigt vatten. Jo, fast det är ju gammalt. Jo, men det är nog. Ja.